utrustad med ny befolkningsstatistik och ny statsbudget så hade jag tänkt att kasta ett litet öga på hur det går för oss i den humanitära stormakten Sverige. Det har blivit dyrare för staten att hålla sig med invånare även i år, men den procentuella ökningen är inte lika stor som sist. Tursamt nog blir pensionärerna fortsatt billigare i drift. Vi betalar 3 700 kronor per person för att hålla oss med pensionärer i år jämfört med 3 900 kronor per person förra året. Kostnaderna för migration och integration fortsätter att öka, men migrationskostnaden, blå på bilden, ser ut att stanna av. Så här förhåller sig kostnaderna per capita för både migration och integration sedan 2008. Även om vi kan se att kostnaderna fortfarande ökar drastiskt, 4 100 spänn per person i år jämfört med 3 500 spänn per person förra året, så ser ökningshastigheten ut att stanna av. Men det kanske vi har råd med eftersom pensionärerna kostar mindre och mindre. Och pensionärerna kan ju knappast antas vara den långsiktiga investering som integrationen och migrationen är. Om nu den investeringen verkligen kan slå in, trots att de inte får stanna. Det är så vi rullar i den humanitära stormakten Sverige.